Hallå. Den där bilden som ni ser där, den består av 3 olika bilder som har varsin fokuspunkt. Alltså den nedre delen här, det är den första bilden och då har jag valt att ha fokuspunkten i nedre delen. Sen har vi lagt till, eller har jag lagt till en tredje bild och där har jag satt fokuspunkten i mitten. Alltså när jag tar bilderna. Och längst upp då, inte riktigt längst upp då, men här ungefär. På den bilden så har jag tagit fokuspunkten där istället. Så jag har 3 bilder här då som jag satt ihop. Hur gjorde jag då? Jo, det ska jag visa här. Vi går till PaintShop Pro. Nu har inte jag Photoshop. Det skulle vara jättekul om jag hade Photoshop, men jag har inte Photoshop. För jag har nämligen testat att göra fotostacking i Photoshop och det går mycket bättre. Men jag kan säga så här att den senaste versionen 2023 utav PaintShop så har de faktiskt implementerat det där i den versionen så att det fungerar ungefär exakt lika faktiskt nästan som på Photoshop. Men som de säger i Amerika, you have to make do with what you have. Och det här är vad jag har just nu. Jag har ingen nyare programvara än det här. Men jag är nöjd med det här. Den gör jobbet. Så vi börjar med att öppna file. Och sen går vi ner till var nu är någonstans. Där är en fotoblend. Förlåt. Och här ser ni det finns ingenting att klicka på. Förutom här nere där har vi ett plustecken. Där ska vi klicka. Och anledningen att det inte finns någonting att klicka på här, det är för att vi inte har fått in några bilder. Och det är precis det som det här plustecknet ska hjälpa oss med. Vi tar de här 3 bilderna. Då har vi första bilden jag pratade om. Och mittersta. Eller inte mittersta, men det kommer att bli mittersta. Och den sista bilden då. Så vi tar och markerar alla 3 sådär. Så klickar vi på öppna. Och till skillnad från Photoshop där man kan rada upp dem så att bilderna är i våg och horisontellt och kors och tvärs med varandra. Om man kan uttrycka sig så. Tydligen så kunde man det som jag sa så. Så måste vi klicka align här redan nu. Men i Photoshop så kan man göra det efter man har tagit in alla 3 bilderna. Men här klickar jag align. Det betyder då rada upp dem eller sträcka ut dem. Nej, inte sträcka ut dem, vad heter det? Ja, ni vet vad jag menar. Horisontellt och vertikalt och som jag sa, kors och tvärs. Då var det gjort. Nu tittar vi här på bilden. Ser ni att fokus är här nere. Nästa bild, då är fokus i mitten. Och sista bilden, då är fokus här uppe. Så då vill jag gå till första här och då vill jag ta bort allt här uppe som inte är i fokus. För det vill jag inte ha kvar. Och då borstar jag ut eller brush out som det heter här. Och då har jag valt en röd färg. Jag tror det är standard på båda, både röd eller översta och understa. Den här har jag då ändrat då för att den ska vara lite mer grönt. Så då tar vi bort här ifrån där ungefär. Så. Och sen upp. Och sen allt däremellan. Det här kommer ju nu försvinna ifrån den här bilden. Det är ungefär som att jag skulle raderat ut det. Men det här blir som en mask då, som maskerar över den där. Går vi till nästa. Nu har ju fokus försvunnit längst ner här då, i och med att jag gick till den andra bilden här. Så nu lär vi även ta bort här nere. Fördelen med Photoshop är att det programmet läser av varje bild och hittar det som är i fokus. Och sen tar han bort allt annat. Och det är mycket bättre. Som ni ser här så står det någonting som heter Autobrush. Jag har aldrig fått det att fungera. Och jag vet inte. Och det verkar inte så att man kan ställa in det heller. Så jag använder den här penseln istället. Det funkar det också. Så då tar vi bort det här. Som vi redan har här nere. Så ungefär. Jag tror jag behåller lite där just nu. Sen går vi till nästa bild. Och fortfarande
där vi tar bort det nedersta, för nu var det ju ännu mer otydligt, så att självklart ska vi inte ha det kvar den här gången heller. Och även här tar vi bort sådär. Men den översta delen här, den ska vi ta bort på den mellersta bilden. Det glömde jag. Men på den sista bilden så kommer vi att behålla den. Så. För att här uppe är ju det mesta inte i fokus, men jämfört med de här så ser ni att det är, ta bort den här. Så ser man då att det är väldigt suddigt överst. Och ju närmare jag kommer till fronten på den här makrotuberna då, så kommer ju det mer i fokus, fast det inte är i fokus. Ja, då ska vi göra en förhandsgranskning på den här och se hur det ser ut. Då klickar jag på Preview Alignment. Och det där ser faktiskt helt okej ut. Tycker jag. Men jag ser nu att... Ska vi se. Klicka bort den där. Om jag har missat någonting här. Nej, det har jag inte gjort. Ja. Då är jag nöjd med det där. Då klickar jag på Process. Och så där vart det då. Nu kan jag fortsätta ändra lite skuggor och sådana där saker i den här innan jag sparar ner. Men jag väljer att inte göra det, för vi ska ändra den sen när vi kommer in i PaintShop i alla fall. Så jag sparar här. Och står det Save and Close. Och jag kan spara den där. Så. Jag blir lite konstig i halsen. Nu ska vi öppna den där. Går vi till E och arbetskatalog och stack. Då har vi bilden där. Så. Och ja, det ser faktiskt bra ut. Men här ser jag att här lär vi göra någonting åt. Så vi tar och vad är oddsen att den där passar ganska perfekt? Ja, jag höll på med någon annan bild tidigare kanske. Så är det nog. Då tror jag faktiskt att jag bara dubbelklickar där för att se vad det blir. Ja, det blir bra. Men den här överdelen här, det här vill jag ju inte ha med. Så då brukar jag göra som så här att jag tar det där verktyget som heter Selection Tool, så heter det. Och sen ska vi gå upp hit. Och här väljer jag då en fyrkant. Så jag drar ner den så. Där kan vi ha den. Och sen klickar jag på Pick Tool. Och sen klickar jag en gång på den här rutan. Så. Och sen kan jag ta tag i den och dra upp här. Så tror jag blir bra. Ja, den där blir nog bra. Som ni ser här nu så var det ett extra lager här, och det var just det där lagret då som jag ändrade som är där. Så nu måste vi platta ihop det här innan vi fortsätter. Då går vi till Layers och Merge. Så. Och sen börjar jag göra lite med bilden här. Vi tar Smart Photofix. Det blir bra, men jag vill ha lite mer skärpa där, så vi tar 75. Ja, det blir bra. Vill jag ha en ram på den där, men innan jag gör en ram så ska vi ändra storleken och vi tar en
Alltså med en fullskärm då på höjden 1080. Okej. Så. Kollar vi hur det blev. Men där. Lägger på lite skärpa där. Ta high pass skärpa. Yes. Då så. In med en ram. Add borders. Svart, det blir alldeles utmärkt. Så. Nu ser jag att jag missar någonting där uppe. Jag är fortfarande lite ljust där, så då lär vi göra det där igen. Jag vill inte ha det där ljusa där. Så vi gör så. Och sen samma sak igen. Och sen klickar vi en gång på den där. Så. Och sen drar vi upp den där. Så. Och sen lär vi platta till det där igen då. Egentligen ska jag göra det där innan jag minskar ner bilden. Så vi går tillbaka till den där den var som störst. Så. Och så gör vi samma sak här. Då ser det bättre ut när man sen minskar ner den. Man samplar ner den så att säga. Så. Och sen plattar vi till den. Så. Nu så. Och sen kan vi lägga på high pass skärpa där. Och add borders. Så. Ja, helt okej. Kan man lägga till text här då. Om man vill lägga in någonting ovanför och under. Eller så har man den som den är. Och bara göra en affisch utav den kanske. Om man vill göra reklam för det här märket till exempel. Ja, så gjorde man då focus stacking eller fotostacking. Eller i det här fallet fotoblending är det ju. Eftersom den hette fotoblend. Men det här är då för PaintShop Pro. Har ni Photoshop så vet ni säkert redan hur det går till. Det var allt för den här videon. Vi ses i nästa video. Hej då!